här ikväll för att tala om hur vi ska göra för att få det bättre här i skogen. Älgarna har ju alltid fått bestämma över sig själva, men nu har vi fått vissa problem som vi måste ta itu med. Har råkat riktigt illa ut på vägarna. Vidare, all besprutning av maten måste omedelbart upphöra. Vi mår inte bra det. Låt oss därför enas under parollen Fritt fram i skogen! Vilket underbart tal du! Jag är så stolt över dig! Bra! Jag gör bara min plikt som vanlighetlig.